morgon och välkommen till en ny video. Jag är i mitt kök. Lyssna på podd. Rebecca och Stella. Rebecca, Stella och Vance, of course. Och jag ska göra frukost. Det är måndag idag. Och jag hade en väldigt chill dag planerad på mitt lilla schema. Det enda jag hade egentligen var att vi ska spela in samarbeten, jag och Lovisa. Och att jag skulle på ett merch-möte. Och sen så skulle vi, eller jag, träna. Och sen ska jag och Lovisa gå och få massage på Grand Hotel. Och sen så fick vi ett sms idag om att mötet är inställt. Så att vi har typ ingenting inplanerat förutom spela in ett samarbete och gå på 90 minuters massage idag. Hur fucking trevligt. Jag håller på att göra mig lite frukost här nu. Men jag älskar ju massage. Och den absolut bästa massagen jag någonsin fått i mitt liv är på Grand Hotel med mamma. På hennes mors dag. Present som hon fick av mig som var en 2 dagars överraskning. Skitsamma. Och 90 minuter, jag och Lovis, kunde inte bli bättre. Nu ska jag göra lite frukost. Och då vet ju ni vad det blir. Avocado. Friggs. Philadelphia och kronärtskockskräm blir det också i denna lilla grej. Och sen har jag sparat lite tonfisk från lunchen igår, så jag tänkte bara stå och äta den så här. Ni som inte gillar tonfisk på burk, alltså nu frukost. Succé, säger jag bara. Gud, så gott. Alltså mitt hår är för tillfället så galet torrt. Alla frisörer som jag någonsin har gått till bara, åh herregud vad torrt hår du har. Ja, så är det med det. Så jag, det här är inte ett nytt shampoo för jag har haft det förut. Men jag har återgått till det här shampoo nu ifrån Landberg & Stavsing. De har ett grymt hårvårdsmärke och faktiskt hudvård. Landberg & Stavsing, och det här är ett shampoo för dry hair. Så att det här använder jag idag samtidigt som jag satte in deras hair treatment for dry hair. Så att jag hoppas att mitt hår nu kan vara lite mjukare i alla fall. Sen som vanligt så hade jag mitt värmeskydd från GHD. Jag hade min hårolja, dark oil ifrån San Sebastian. Eller Sebastian. Vad hade jag mer i? Jag vet att ni brukar tycka att det här är lite intressant. Jo, jag hade en shine spray här, var den, var inte den jag använde. En shine spray också ifrån San Sebastian, så håret i alla fall kan se lite glossy ut. Nu ska jag föna mitt hår, hade jag tänkt. Och då, en grym hårfön. Vad heter de här nu igen? Dyson. Herre min jävlar, vad bra den är. Okej, nu är håret fönat och jag är faktiskt chockad över hur bra det blev. Obviously behöver jag ju klippa mig. Men i alla fall, jag tyckte håret ändå såg friskt och mycket tjockare ut än vad jag trodde. Det jag ska komma fram till är att det här är en pamperdag, en fixdag. Jag tvättar håret, jag rakar benen. Jag rakar fiffi, fönar håret, jag har storstädat hela lägenheten tidigt i morse. Ikväll ska jag på massage, min mamma flyttar hit idag för att hon renoverar sitt kök nu. Och jag ska nu göra lite self-tan. Jag ska göra lite spray-tan på mig själv. För att det är måndag, det är en ny vecka, jag gillar att vara brun och fräsch. Och just speciellt på veckorna så vill jag ha lite mindre smink, men jag vill fortfarande vara brun. Så att snabbt, smidigt och enkelt ska det vara, och I will tell you. För så här är det, den här videon är faktiskt ett samarbete med Tan Revel. Ni har nog sett det förut. Jag har även pratat om det förut på min Instagram, inte här på min YouTube tror jag. Det här är så smidigt. Smidigt och enkelt. Och varför jag gör det här videon nu, det är inte så att man är kritblek, inget fel med det, men jag gillar att ha en tan.
Och det är vinter, utan när det är efter sommaren, så här på väg in till hösten, då är några av mina skönhetsprion är att bibehålla min solkyssta bränna. Och det här gör jag via liksom spraytan produkter helt enkelt. Och jag använder Tan Rebel. Det här är den lilla burken. Det är inte mer än så här. Man fyller på här bak med vätskan som man får med. Och den här vätskan, alltså den behöver man fylla på varannan månad, var tredje månad, beroende på hur ofta du använder det. Om du vill behålla en så här riktig liksom stadig tan, då skulle jag rekommendera att kanske spraya varannan, var tredje dag. Jag sprayar lite då och då när jag känner för det. Så att det du gör är att du lägger in den här bak, vätskan. Och sen så bara, när du drar ner den här, då kommer det, alltså en spray. Jag ska visa för er sen, det är så sjukt smidigt. Och varför jag gillar just Tan Rebel och just den här formulan som de har i sin tanning liquid, som det heter, det är just för att den klibbar inte, den luktar inte, man får absolut inte den här orangea färgen. Alltså den luktar inte tanning. Nej, alltså den luktar Hawaiian Tropic, alltså ni vet, coconut oil, det är helt sjukt. Dina lakan blir inte färgade. Alltså det är klart att det kan komma på tröjan om du gör så här direkt efter att ha sprayat dig, men det går bort i tvätten och det blir så fint resultat. Man får det här lystret, man får det här glowet och får det här fina jämna färgen. Och jag ska demonstrera för er hur jag gör. För att första gången jag gjorde så gjorde jag helt fel. Jag gjorde så här snabbt och nu har jag kommit på mina knep för att få den där perfekta jämna färgen och hur den ska hålla länge. Så det är det jag ska göra till. Och förra gången när jag gjorde ett samarbete med Tan Rebel, då sålde ni slut lagret direkt. Så att jag vill bara en heads up, var snabba om ni vill in och köpa, för att det kan vara så att hitta slut även den här gången. Och då tog det ett ganska bra tag innan det kom tillbaka in i lagret igen. Det känns skönt för mig att ni litar på mig, för jag pratar ju inte om produkter som jag faktiskt inte aktivt använder själv. Jag kommer ihåg senast när jag gjorde det här, så träffade jag Lovisa. Och hon bara, jävlar, fan vad har du gjort? Du har gjort något nytt med din sminkning, för du ser så brun och fräsch ut. Har du strålat solarium? Jag bara, nej. Hon bara, men det ser så naturligt ut. Jag bara, det är tan. It's Tan Rebel. Och vet ni vad som är så bra? Det här går verkligen att använda precis innan utgång. För bara en timme senare så är färgen liksom perfekt och bra. Sen såklart att den kan bli brunare och brunare för varje timme som går. Men det här är liksom perfekt när du vill vara lite extra fräsch innan utgång. Eller bara såhär, jag ska göra någonting om några timmar. Jag vill vara brun, snygg nu. För den klibbar ju inte och den luktar inte och den blir inte orange. Alltså det här är så smidigt och bra. Packa ner sig på semester. För man ska ju inte sola så mycket, vet ni. Är det helt perfekt. Och just att det är så enkelt. Om jag kan göra det så kan vem som helst göra det. Jag ska visa. Här har jag min lilla Tan Rebel kit. Men innan jag gör spraytannen så måste jag göra lite kaffe. För att jag håller på att somna. Jag vet inte vad det är med mig. Alltså, så god. Från Nescafé. Dolce Gusto. Kaffe och le. Och som ni ser nu så har jag ju fortfarande lite färg kvar ifrån sommarens solkyssta lyster. Men det här är ju för att jag ska behålla min färg och bättra på den lite så där extra. Skål. Ah, varm. Och just det, tack till alla ni som skrev om mina liljor eller vad de här blommorna heter. Faktiskt innan ni skrev så klippte jag av alla de här röda grejerna i blommorna som färgar av sig på kläder och hud. Så tack för tipset, nu delar jag med mig det till alla andra. För de här blommorna är ju så fina, men och de är döda. Jag ser det, jag ska slänga dem sen. Okej, jag tar ett litet hårband och sätter upp mitt hår. Okej, så nu är det så här. Den här är för det första vegansk. Och det är en ånga här i som kommer ut som är till och med skonsam för huden. I den här formulan så innehåller det aloe vera och C-vitamin. Vilket är asbra. Jag älskar att få lite extra boost av aloe vera och C-vitamin. Och det här är liksom, nu ska du inte vara snabb. Det ska inte vara tsch, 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 tsch,
och sen är du klar. Utan du ska spraya i minst 1 till 2 minuter. Vilket betyder att du sprayar. Och så kanske du sprayar några gånger på samma parti. För första gången så fick jag inget resultat. Och jag bara, vad fan har jag gjort för fel? Och då kontaktade jag dem och då sa de så här, nej men du sprayar för snabbt. Så att du måste liksom hålla det och jämnt. Och sen så brukar jag börja med pannan och neråt. Och så går jag, och så andra sidan, och sen kör jag här. Och sen lite lätt på halsen så att det inte blir, ni fattar vad jag menar. Okej, så jag sprayar, och det som Tärna väl själv rekommenderar är cirka 10-15 cm ifrån ansiktet. Om du vill ha ännu mer ännu mer färg, låt det torka och sen gör du ett till lager. Så du kan ju liksom välja själv om du vill ha en uppfräschning eller en full on bränna liksom. Nu ska vi köra direkt när man drar ner locket, då kommer ångan och då börjar vi spraya. Innan man då sprayar så skulle jag rekommendera att exfoliera ansiktet. Ni kan ta en skrubb, ni kan använda de här ifrån Foreo. Men i alla fall att exfoliera ansiktet lite lätt, det har jag gjort. Nu kör vi. Okej, långsamma rörelser. I've been feeling emotional, thinking about you, babe. What can we focus on? Och det luktar så gott. Alltså fattar ni vad nice? Precis innan utgång, bara spraya på sig lite och så är man brun. Voila! Jag har redan fått det här glowet, kan man ju lugnt säga. Och om bara mindre än en timme så kommer vi se färgen. Fy fan vad trevligt. Om ni vill köpa den här så, ja, ni kommer verkligen att tycka om den här self-tanning-produkten. Alltså tro mig, den är så bra. Skonsam för huden, som jag sagt, luktar inte, klibbar inte, förstör inte kläder. På hela den där faderuttan. Så kan ni använda Bianca 20 för 20% rabatt. Länken finns här nedan. Rabatten gäller till den 9/9. Men skynda, fynda. Så att vi inte tar slut hela lagret den här gången också. Det hade ju inte varit kul. Så vill du passa på nu inför hösten och få den där lätta fräscha brännan till skolan, till jobbet, innan utgång, på fest. Ni vet, man vill väl alltid vara lite sommarfräsch. Så gå ner i länken, använd koden Bianca20 så får ni 20% rabatt just nu. Jag tänkte gå till Nyko och skicka över lite filer till Linn. Och så klipper mina videos, ni vet. Linn, kan du lägga upp en bild på dig själv här igen så får alla se. Linn är så jävla grym. Och eftersom att man här inte klibbar och inte luktar illa och man inte blir så där enormt grön eller orange, så kan man gå ut på stan direkt och göra ärenden. Ska dricka upp mitt kaffe, klä på mig och sen så kommer mamma hit och ska flytta in i, jag hoppas bara en vecka. Och kamerateamet kommer. Vad är det mer? Just det, jag ska gå med min kudde till kemtvätt. Var det i den här eller förra videon som jag berättade att jag råkade spilla ner min helt nya soffa samma dag som jag skulle ha gäster? Så jag måste gå med den till kemtvätt fort som fan. Det var bra att jag kom på det. Får jag bara fråga, är det bara jag? Eller märker man att jag är mycket lyckligare i den här lägenheten? Alltså, jag känner att det var länge sedan jag var så här lycklig. Och det är den här lägenheten som gör det. Det är helt sjukt. Jag har sett alla era kommentarer. Och alla ni som har gjort DMs om min lägenhet sen min lägenhetstour video. Och jag vill bara säga tack för alla fina kommentarer om lyan. Och jag tänkte i nästa video, när lägenheten är helt klar, så kan vi gå in lite mer djupgående på vad alla möbler är ifrån och allting. Eftersom att ni är många som frågar och jag har inte, tyvärr inte riktigt tiden att sitta och läsa igenom alla frågor och kommentera vart allting är ifrån. Så jag tänker att det är bättre att jag gör det i en video. Okej, jag har bytt om den här klänningen. Wow. Vart är du ifrån? Kan det vara Nelly? Så himla fin i alla fall. Nu går vi. Alltså mitt trapphus, det stinker så mycket dålig andedräkt här. Ni vet hur jeans kan lukta när man får hem dem, så här bränd plast. Så luktar min trappuppgång. Det här är så jävla typiskt mig. Kuddfodralet är paj. Du måste säga det, jävligt dyr soffa som jag hann ha i typ 3 veckor. Och de här jävla, förlåt om jag svär, blommorna
Det här röda som är på de här liljorna som ser ut så här. Det hade kommit på någon tröja. Jag har tydligen satt mig i soffan eller någon annan som har satt sig i soffan. Och det har färgat av sig på min soffa. Så att det blev som två gula fläckar. Det jag gjorde då var att jag tog varnish. Och så försökte skruva bort. Och det var inte bra. För det är tydligen, det fick bort fläcken. Men det blekte tyget. Så han bara, det här kommer jag nog inte kunna fixa. Så nu måste jag beställa nya fodral. Och det kan ju ta typ, vad vet jag, en månad. Jag vill ju inte ha det så här liksom. Ja. Hemma igen, ska hämta datorn, gå till Nyko och skicka över filerna. Jag tror jag ska ha mitt röda fodral. Alltså jag älskar mina datafodral. Ifrån mitt andra varumärke, Bianca. Här kommer jag ut och så är mina hundar här. Med två gågubbar. Jag trodde vi var dina hundar. Men jag fick bara en chock. Plötsligt så är mina dogs här. Hej min misär. Vad betyder det här? Betyder det Volgas värld? Gud, vilken dag. 27 grader och sol. Fattar ingenting. Helt plötsligt var sommaren tillbaka with a bang. Och planen, om jag får drömma, är att åka till Rusta eller Ikea och köpa galgar idag när vi ändå är lediga. Men okay, hur länge har du tänkt vara här liksom? Tills köket är klart. Och hur lång tid tar det då? Ja men vi åker ju till Palma. Vi är ju i Palma en hel vecka. När åker du till Palma? På onsdag. Nu, nästa onsdag. Jag åker på Salva. Söndag, måndag, tisdag, onsdag. Ja. Har du behövt mer lägenhet för mig själv här? Vad härligt. Toppen. Det återstår att se om jag kommer göra det. Fattar du inte att det återstår att se om jag kommer göra det? Ja, det rimmade ju bara. Nej. Fråga mig. Ska du göra ett rosé? Ska du göra ett rosé? Det återstår att se. Ja. Fattar du skämtet? Men fattar du skämtet? Lite tråkigt. Kameran liksom inte, den tar inte upp hur pass brun jag är i ansiktet, vilket är synd, för att jag vill ju visa er här i vloggen. Men jag vill bara berätta att det har gått cirka 2 timmar sedan jag spred mig. Och alltså jag är verkligen brun. Och sen så vet jag att det kommer bli brunare och brunare under dagens gång ju fler timmar som går. Men alltså jag ska försöka att visa. Alltså mina hundar är hemma igen för det första. Ja, för det första. För det andra. Nej, jag skojar. Och de här grejerna måste bort snart. Så är jag verkligen brun. Och som jag sa, man får verkligen den här jämna, fina, naturliga färgen. Och hade jag bara velat ha mer färg nu, då hade jag spridit på nu när det har torkat. Och så hade det liksom gått på en timma. That's just what I wanted to say. Nu, alltså jag vet liksom inte riktigt vad jag ska göra nu. Jag är inte van vid att vara så här ledig en måndag. Jag beställde lite kläder ifrån Nelly. Alltså kolla den här, vad fin. Så jävla snygg. Det är liksom en korta som är lite tjockare men som jag tog i en större storlek. Och så kan jag ha den som en klänning, tänkte jag. Ja, så jag tänkte typ packa upp de Nelly-grejerna. En kjol, älskar ju såna här. Lite sessiga grejer. Woop woop! Åh, yes! Och jag har längtat efter de här. Så snygga. Jag har ju de här från Nelly i svart också, fast med rundad front på klacken. Och jag tycker att det är så snyggt med den här spetsdetaljen. För den är inte över. Vad har vi här då? En kavaj. Och här är en skjorta i beige sida. Ah, det är succé idag va? Alltså jag tänkte på det faktiskt när jag var på väg hem. Solen skiner. Jag bor i min drömvåning. På Östermalm, där jag är uppvuxen och där jag känner mig som mest hemma. Och jag kan liksom gå vart jag vill och, alltså så här, och gå till alla mina favoritstammishak som är bara några hundra meter bort ifrån mig. Och sen kan jag gå hem. Jag kan lämna hundarna, jag behöver liksom inte ta med dem överallt. Jag kan lämna dem, gå hem och rasta dem. Det här livet är helt fantastiskt alltså. Jag tänkte i alla fall göra lite lunch. Det blir melon,
lite feta ost blir det. Och så blir det lite gurka, såna här snacksgurka. Och tonfisk. Och en halv avokado. Snart, men ni mår bra här. Ja, ni mår bra här. Vet inte om jag har visat er, men det här är min och Lovis bil som vi leasar. En Volkswagen. Brun tjej. Visst är jag? Det blev så bra. Sån succé. Så jävla naturligt. Kolla, alltså jag ser som att jag har varit utomlands. Kan jag ge juice? Ja, visst. Men om ni kollar Volkswagens värld så känner ni säkert igen den här bilen, för mamma är likadan fast blå. Men grått är snyggare. Mm. Okej, vart ska vi nu, gumman? Rösta, gumman. Du, Lovis. Du, Bibs. Vi söker efter en person som ska ta över hela mitt jobb. Nej, men en till Lovis. Så att en, vad säger man, mer personlig assistent. Ja, mer personlig. Alltså mer, ja. Alltså inte lika mycket administrativt. Ska vi göra så här att i beskrivningen, nu blir det mer jobb för dig. Så det gillar vi. Skriver jag och Lovis ihop kriterierna och vad liksom tjänsten kommer innebära. Och sen om du är seriös, bara om du är seriös. Ja, du måste bo i Stockholm, alltså du kan inte vara 12 år gammal. Måste ha körkort och allt sådär. Måste vara över 18. Så kommer det finnas en specifik mail där du kan ansöka till att komma och jobba med oss. Mm. Så bra ju. Rusta, rusta. Vi ska köpa, eller jag ska köpa galgar. Vad ska du köpa? Rakhyvel. Jaha, ja. Hade ingen aning om att Rusta låg fucking mitt inne i stan. Nej, inte jag heller. Jag har aldrig sett det här. Jag trodde man behövde åka ut långt bort åt helvete. Lär vi har snart ut varje dag. Blev lite mer? Ja, alltså, snacks. Hur kan de inte komma ut med några som... Alltså, jag ska på mig brudklänning om 2 veckor på Marinas bröllop. Och den är liksom ish genomskinlig här. Så att jag måste ha spanks så att inte mina string syns. Men då måste jag liksom ha dem hela vägen hit. Och jag fattar inte. Ja. Nej, det borde finnas längre. Ja. Och så lite nattlinnen. Ja, men det här är ju mitt tips. Jag köper ju alltid nattlinnen och så har jag korta stickade tröjor över. Man kan också ha en kavaj över. Väldigt fint. Ja, absolut. Men... succé. Hörde att ni hatade att jag sa succé så mycket. Kommer inte sluta. Alltså, vi säger succé konstant. Så att... try us. Nu kör vi Rusta. Ja, just det. Till mig glömt bort. Nu har vi det kul. Är trä bra? Ja, mycket bättre än plast. Så böjs inte skiten också. Hittills, tandkräm. Sendium är skitbra för tandköttet och tänderna. Jag har lite dålig emalj, jag har fått höra. Eller vad det heter. Mm. Så det är jättebra, stärker. Pads. Alltid. Det är dit vi har kommit till. Så vad har du köpt då? Raklödder, rakhyvel, wipes och tvål. Ja, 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 ja. Men gud, så men gud, lyx. Men gud, den här blir fin. Men du behöver inte ha någon sån. Jo, eftersom att min diskmaskin går inte vinglas in. Hur sjukt. Jaha, vad fan är det där? Alltså man ställer disk på. Jag trodde det var en badrumsmatta. Men det är fan beige. Jättebra. Har du fisit eller? Nej, rapat. En och annan galge. Vad sa du? En och annan galge. Ja, det här är lite dumt för att innan jag bestämde mig för att jag har svarta galler så har jag köpt en massa vita galler. Mm-hmm. Korkad. Det är någonting jag stör mig på, att jag vill ha galler i samma färg. Det fattar jag. Det är... jag behöver en guldiga galler. Mm, det är ju fint i och för sig. Ja, men den ska jag ha där i glasdörren. Mm. Jag ser ut igenom. Jag älskar tandfärgstaden. Du fick en liten chock i kassan där. Ja, men såg ni inte hur fina tandläckar? 50 kronor styck. Alltså, jag vill verkligen också ha den här nu. Din är ju vit och svarta. Ja, min svarta var jävligt snygg alltså. Och det är roligt att ha något annorlunda. De här ryggsäckarna är lite annorlunda. Älskar dem. Likea den här videon om ni tycker att Bibs förtjänar en svart också. Det kan ni väl ändå göra.
kan jag väl ändå gilla så att hon får tjäna. En Bombay. Är det någon lök i den? Får jag äta den? Alltså, vart ska du? Aha. Om ni är i Stockholm och vill äta en sinnessjukt god wrap, då går ni till Saluhallen och så går ni raka vägen till Mesh. För där har de en Bombay wrap med curry, kyckling, råris, va? Ja. Nej, men alltså den är så fruktansvärt god. Jag har ju ätit där sen jag var väldigt liten. Du har introducerat den för mig. Mm. God morgon. Jag tror inte ni riktigt förstår vad jag var med om igår. Jag och Lovisa gick ju på vår 90 minuter svensk spa på Grand Hotel. Och vi går in i olika rum. Obviously så förväntade vi oss båda 90 minuter av bara chill och världens skönaste massage. Jag tände bara bokhyllan på min telefon. Och han börjar, alltså jag har så ont idag. Gabriel, det var jobbigt att vara hos honom samtidigt som det var det bästa som kunde hända mig. För att efter typ 20 minuter av att masserat mig så säger han, du biter ihop din käke va när du sover. Och jag bara, no shit. Jag vaknar upp varje morgon med jättehuvudvärk. Min tand har hoppat fram. Och han bara, du är väldigt stel i rygg och nacke va? Jag bara, ja. Han bara, du har ont här nere vid ryggen. Ja. Han bara, du är ofta trött. Ja. Illamående, yrsel, nedstämdhet, frånvarande. Jag bara, oh my god, ja. Alltså, jag låg i 90 minuter och grät. Och hade så ont för att han gjorde så här punktbehandlingar på mig. Det kändes som att jag skulle sluta andas. Då konstaterar han det här. Jag är tydligen låst i hela nacken och hela ryggraden. Plus hela mitt höftparti. 9 av 10 triggerpunkter i nacken är aktiva. Vilket betyder att det är typ bland så värst som det kan bli. Alla samtliga triggerpunkter i käken är aktiva. Det kan inte bli värre än så. SCM-muskeln, triggerpunkterna, är aktiva. Det här betyder alltså att jag har inflammation överallt i min överkropp. Hade ingen aning. Det här leder också till att jag har en låsning precis här. Som gör att jag bara använder 20% av min andningskapacitet på grund av det här. Det här är ju varför jag blir så lätt andfådd. Det här skapar ångest, yrsel, huvudvärk, stress och att man känner sig frånvarande och ser suddigt. Och han sa att det är ett under att jag fungerar och att han aldrig har varit med om det här. Så att nu ska jag börja gå dit var tionde dag hos honom. Och så ska jag bara genomlida den värsta smärtan någonsin varit med om. Och gråta hos honom var tionde dag. Och sen rekommenderade han en stor kopp grönt te med massa citron varje morgon. Och okej, så nu är det Wahlgrens värld. Vi har suttit och gjort synkar. Det jag skulle säga var i alla fall att han var ju tvungen att då massera mitt ansikte för att trycka på punkter i min käke. För att alla mina punkter i min käke är aktiva, vilket inte alls är bra. Så han hade ju olja fingrar, så lite av min färg i ansiktet har försvunnit idag. Men då är det ju så bra att den här är så liten och så lätt. Så ikväll ska jag faktiskt ta på nytt. Men jag måste avsluta videon för att jag ska filma en annan vlogg. Men glöm inte koden Bianca20. Den ger er 20% rabatt på TanRevel. All info står här om hur länge koden gäller. Och även alla liksom detaljer står nere i beskrivningen om hur mycket den kostar, hur ofta du måste ladda den, vad påfyllningen kostar. Den är ganska billig, den ligger runt 200 lappen. Och den måste du köpa kanske varannan var tredje månad. Och jag kan verkligen, verkligen, verkligen rekommendera TanRevel. För det är någonting med deras formula, alltså vätskan, som verkligen gör att man ser solkysst ut. Och inte orange, inte grön, inte fläckig, inte kakig, inte torr. Alltså man får verkligen det där lystret som jag älskar. Och vill man ha ännu mer färg så är det bara spraya. Alltså återupprepa sin sprayning. Lovisa blev så himla impad igår att hon gick raka vägen hem. Och sprayade sig innan hon gick och la sig. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Glöm inte att gå in på TanRevel. Fort som fan innan det tar slut. Och ange koden Bianca20. Så ses vi i nästa video. Puss puss.